Det här var en 5 minuters soppa. Det är oerhört lätt att få upp det. Och nu ska jag bara för skojs skull ta ett handtag här. Och inte finns det någon färg bakom. Allt har försvunnit, så moroten har inte satt sitt spår. Och jag garanterar det gör de inte sen heller.